Nu ska jag ta lite papper här. Och så bara trycker jag här. Där är väldigt vått, ser ni. Så, och nu hade jag lite röd färg, så nu var det lite extra rödtryck här också. Så kan man trycka bort vissa saker med bara papper så här. Man kan använda salt, man kan använda plastfolie för att trycka. Men då bör plastfolien ligga på pappret här och torka först innan man tar bort det för att det ska bilda mönster. Så pröva det fram hur det känns för dig med ett speciellt papper så här. Och sen så med en pensel som är bra och inte bra. Så att du får prova och se skillnaderna. Vad du tycker om och vad du väljer. Vilken färg, konsistens, ska det vara tub, kaka, pennor? Och ska det vara en finare pensel, en billigare pensel, vattenpensel? Och vill du ha en sån här palett för att lägga färgen på? Eller ska det vara en tallrik? Ja, du väljer och leker och framförallt ha kul i det du gör. Det är absolut det viktigaste. Det är inte frågan om exakt hur viktigt det är att det ska se vackert ut. Det är för dig, för att du ska ha kul. Sen kan du vända på den. Nu är den fuktig på baksidan och lite fuktig på framsidan här. Men jag tänkte jag skulle göra en sista grej här innan. Nu har jag bara vatten och den är fylld till sin bredd. Så, jag har tagit den lite mot kanten här för att det inte ska droppa iväg. Så. Och så drar jag upp. Det syns knappt någonting här. Men det är inte meningen just nu. Så, stack den iväg här. Bara vatten. Nu är det i och för sig färgat vatten det här. Men det gör ingenting. Och jag har en halv fuktigt papper innan jag började med det här. Det är som att rita på ett ungefär. Så kan man bestämma hur man vill rita med vattnet bara. En liten droppe här. Så. Det är det som händer när man har för överfylld pensel med vatten. Då droppar det lätt över. Sådär. Man kan alltså rita med vatten bara. Och låta det torka. Varit lite för mycket känner jag, så nu får jag. Och så kan man ju liksom dra ut det här vattnet som redan finns här genom att föra det med spetsen, men man får ju så sagt aldrig ta på spetsen även fast man kanske skulle vilja och styra dit vatten och färg ska gå likt en penna. Det är därför akrylpenslarna är hårdare, därför att färgen där är mycket mycket trögare. Så att du kan föra penseln på ett bättre sätt. Här är ju vattnet och färgen så lätt egentligen. Vad jag tycker naturligtvis. Sådär. Då ska vi se här. Då börjar jag med brun. Och då sen har jag valt brun och så lägger jag i den här. Ser ni hur det sticker iväg här?
Oh, det blåser. Och så tar vi lite röd, men jag vill nog ha ren pensel först så att jag inte blandar. Så det kommer brunt i det röda här. Så. Eftersom sagt var pappret är torrt, då sticker inte färgen eller vattnet iväg som vid den här blomningen som vi pratade om tidigare. Utan det stannar liksom kvar här. Men man måste liksom fylla i här. Så. Då tar vi lite blått tycker jag. Ta nog den andra blå. Så. Som sagt, måla och kul, testa det fram, vad du kan göra, vilka färger du väljer, vad du tycker om. Det här är bara exempel och leka och ha kul. Så, då tar vi lite grönt. Och nu har jag ju inget vatten här nere. Måste jag titta så att ni ser här också. Här nedanför är det ju liksom torrt. Här finns det ju vatten och så upp hit. Men inte här. Så när jag målar här så händer ingenting. Men när jag kopplar samman så då försvinner det ut. Och så kommer ni ihåg att man använder ju i regel inte vit färg. Det finns vit färg i akvarell. Men det som görs i vitt i akvarell är nämligen omålat. För att då får du fram den bästa lysten. Sådär, då får den ligga här och torka. Och som sagt, vad jag kan, ser ni här, suga upp färgen genom att stoppa ner den. Så. Skulle man nu vilja ha lite grässtrån istället för att dra upp så här, man kan göra det också med bara spetsen så. Sådär. Så kan man faktiskt använda en annan pensel. Inte de här penslarna jag har visat med bara en liten spets, utan de heter Variotip. Och Variotip betyder liksom att här ska vi se där. Så. Att ni ser vissa hårstrån är liksom kortare än andra. Så det är liksom lite gles längst ut på toppen där. Och sen dessutom är han platt. Den kallas för flat. Och variotip då. Och då när man använder den. Ska vi stoppa den här. När man använder en sån med färg på. Så blir det som lite grässtrån. På ett annat sätt. Då behöver man inte pilla med en enda topp.
Så testa dig fram vad som känns bra för dig på ditt sätt. Och så när man vill lägga på ett extra lager med färg, då får man liksom vänta tills den här omgången har torkat för att sen lägga på ytterligare färg för att förstärka, fördjupa eller kanske måla där det inte är någon färg just nu, här till exempel. Så kan man liksom måla där också, men det kan man inte göra nu för då kommer det liksom flyta ut till varandra med färgen. Ja, det var lite grann om akvarellfärg och penslar och lite av smått och gott, men bara om akvarell. Hoppas det har varit till någon nytta i alla fall. Och att ni har fått sett lite grann vad man kan göra med akvarellen. Och att det finns lite olika penslar och färger och sånt som ni kan hålla på med. Lycka till med er målning. Ha det så gott.